ganska strulig redan från början. Svårt att sitta still, svårt att lyssna på vuxna, svårt att lyssna på lärare. Hamnade i fosterfamilj, hittade ganska fort ett sätt att synas och bli uppskattad för, och det var att vara värst. Bestämde mig, jag tänker fortsätta med brott, och då var det rån jag halkade in på det. Mitt största problem med att vara drogfri var hur jag skulle kunna orka vara med mig själv 24 timmar om dygnet. Alltså det var mitt största problem. När jag började skolan i Stockholm så var det väldigt mycket mobbing. Jag var stor, tjock och fet och pratade skånska. En dag så blev jag så förbannad så jag slog till den. Då hittade jag liksom min grej då. Så jag slog till alla som höll på att mobba mig. När jag gjorde någonting som ingen annan vågade så fick jag ryggdunkar. Och så fick jag äntligen lite bekräftelse. Det var det enda jag ville i början. Det handlade inte om pengar någonstans. Det kom sen. Men i början handlar det om att jag och Andreas vill vara någon. Jag vill bli sedd, jag vill bli älskad. Och det blev jag där. Även fast det gav mig otroligt mycket konsekvenser. Jag kunde inte riktigt bli drogfri av mig själv. Jag försökte vara på avgiftningar och sånt där. Det gick inte så bra. Och jag hamnade på ett LVM-hem. Och kände att livet var över. Och att jag inte ville leva mer. Det var fruktansvärt. Jag var jättearg. Ville ut därifrån. Men till slut så fick jag åka på en 12-stegsbehandling. Och då började jag på något sätt känna att ja, men det kanske går där. För någonstans ville jag ju, men det kändes bara som att jag inte kunde. Mitt missbruk började väl typ när jag var 13-14. Och typ började med alkohol och sen gick det över till cannabis ganska snabbt. Och sen så vid 15 så eskalerade det. Och sen så har jag hållit på och missbrukat i princip allt som går att missbruka sen det. Hittade drogerna, alkoholen. Jag var 15-16 år. En helt ny värld öppnade upp sig. Plus att jag kände mig verkligen hel när jag fick i mig droger. Och lugn och avslappnad. Så att jag bestämde mig, jag ska inte sluta med droger. Den känsla jag fick när jag slog den här första killen på käften i skolan. Det var ju en känsla av makt. Och den vill jag ju ha. Och den har jag kämpat för att få tillbaka i hela mitt liv egentligen. Den har ju infunnit sig i vissa lägen när man har sprungit omkring med några vapen och sådana saker och varit tuff och ball och så. Vad hade konsekvenserna fått mig att förändras och sluta? Då hade jag gjort det efter min första arrestering. Då hade jag gjort det efter mitt fängelsestraff. Då hade jag gjort det efter mitt 8 års fängelsestraff som jag fick sen. Men det var inte konsekvenserna som fick mig att förändras. För fortfarande, om någon tog bort hela min kriminella identitet så var jag ingen. Så att jag valde hellre att vara kriminell med alla konsekvenser än att vara ingen. Från början så var ju första året kanske så var allt ADHD för mig. Alltså det var verkligen så här, allting var kopplat till min ADHD, allting berodde på min ADHD, jag ville bara prata om min ADHD. Och det behövde jag verkligen. För det måste få identifiera det och liksom sätta ramarna kring det. Så det gjorde, jag blev väldigt, inte sjuk, men jag blev väldigt funktionsnedsatt första året. På något vis. Ja, men det blev en lättnad för jag förstod liksom att någonting hade varit fel men jag kunde inte sätta ord på vad det var. Och där fick jag en grej, liksom vad som hade bidragit till att min situation hade varit så som den har varit. Och liksom att jag har utagerat så som jag har gjort i många sammanhang. Liksom. Det är lätt att falla in en offerroll när man precis har fått diagnosen. Men det är också jätteskönt att så här, ja äntligen, typ det är hit jag ska. För att man har ju ändå så mycket rättigheter i och med diagnosen. Jag kan få en arbetsterapeut, jag kan få alla de här sakerna. Och så finns det massa andra som har det. Men det förstod jag inte från början. Utan det kom sen när jag liksom sökte mig till föreningar och sånt där. Jag blev frustrerad i början också. För det kändes som att de hade kunnat gjort någonting för så länge sedan. Liksom, och förhindrat massa grejer. Det var ofta som alltså, lärare och sånt inte visste vad som innebar. Och liksom vad man skulle få extra hjälp. Att man behövde rikta extra resurser. Och typ, framförallt att jag behövde sitta i mindre grupper. Alltså svårigheten utifrån min ADHD är jättestresskänslig.
Jag är impulsiv. I perioder då jag verkligen är inne i den här stresskänsligheten så blir det negativt för att jag säger saker som jag inte vill säga till exempel. Jag kan ta på mig också väldigt mycket saker och så kör jag på liksom i något sorts hyperfokus. Och det är inte så bra för mig själv. Så att det är liksom strukturplanering och impulsivitet som är det svåra. Kan inte sitta still för att liksom lyssna på någonting om det inte är jävligt intressant. För då kan de sitta som ljus i flera timmar. Så det som är grejen i det här, det är ju att man ska försöka hitta det som de här personerna är jävligt intresserade av. Då går det som på räls. Alltså jag tror ju att man har lättare att hamna i kriminalitet och drogmissbruk om man har en ADHD-diagnos. Eller om man bara har den här personligheten, att man är väldigt rastlös och agerar mycket på sin impulsivitet. För att jag hittade det som jag sökte efter lite grann, de här kickarna i det. Och framförallt liksom att det hände någonting hela tiden. Det var ju det också. Jag kunde ju gå ut och ställa till för mig själv bara för att någonting skulle hända liksom. Det har ju hjälpt mig. Dels i min kriminalitet och missbruk. Men också när jag kom ut och började jobba med starta kris. Liksom. Det var ju liksom, jag fattade inte att jag kunde jobba liksom 20 timmar om dygnet. Liksom. Och liksom finnas till hands för alla människor. Liksom, och bygga och greja. Men jag tycker att bara man kan liksom rikta kreativiteten som finns hos ADHD-personligheten. Eller det kaoset som finns här inne. Kan man bara få det liksom på en rak bana så är det väldigt, väldigt kreativa personer. Den här driftigheten tycker jag om. Att liksom, jag märker det, jag kan ta tillvara på den så jävla nice i mitt jobb. Liksom. Att man hela tiden kan fortsätta göra saker. Liksom. Men man måste försöka sätta gräns på impulsiviteten så att den inte spårar ur. Och det var väl svårt i början. Men Det kan vara alla möjliga. Alltså det kan vara riktiga entreprenörer som finns där. Som kan gå hur långt som helst i livet. Och som kan hitta på de mest häftiga idéer. Och det gäller att vända på det där. Som att det sätter sig i ett fack att jag är annorlunda. Utan faktiskt kunna se det här som en resurs. Bara de får möjlighet, bara de får chansen. Och får faktiskt rätt handledning till det också. Det är svårt där, för det finns positiva saker med ADHD. Men ibland kan jag bli så här, ja, det är fortfarande en funktionsnedsättning. Och om vi bara fokuserar på det som är positivt, då kanske den urholkas. Alltså jag har hur mycket möjligheter som helst. Jag hakar på galna idéer, jag har massa projekt hela tiden och mitt liv är jätterikt. Men samtidigt vet jag inte, för jag kanske hade varit så även om jag inte hade ADHD. Jag vill ändå säga att det som är bra med mig, det är min personlighet. Och det som är svårt, det är min ADHD. Jag var jättetrasig när jag kom ut. Jag visste inte var någonstans jag skulle börja. Allting var som ett stort berg jag skulle bestiga. Jag skulle gå på möten, jag skulle fixa med boende, jag skulle fixa med det ena med det andra. Det var bara ett stort berg. Alltså de här strafferna, ut och in, ut och in och ut och in. Det tog ju liksom, tyckte jag, på mig så jävla mycket så att jag ville ju kanske någonting annat egentligen. Jag hatade ju Svensson och allt vad Svensson stod för. Liksom det här villa, Volvo och hund. Liksom det. Men samtidigt så började jag ju fantisera om att det skulle jag vilja ha. Jag kommer inte ihåg när det vände. Men jag kommer ihåg en av de första gångerna jag tog ett bra beslut för mig själv. Och det var när jag skulle åka på den här 12-stegsbehandlingen från LVM-hemmet. Och jag kom dit och det var bra. Och det var så himla häftigt att så här, det här har jag valt och det funkar. Det var första beslutet som inte var totalt destruktivt liksom. Jag var på 12-stegsmöte, en självhjälpsgrupp. Och på det 12-stegsmötet så träffade jag en kontaktperson. Och det började med att han bjöd ut mig på gratis luncher. Liksom. Jag var nice, gratis lunch, det kan man ta liksom. Det spelade ingen roll att jag var liksom skev och att jag var aggressiv och liksom stressad i början. Utan de lät det vara. De hade en förmåga att liksom lugna ner situationen och se mig för den jag är bakom den här skeva Emil som var nynykter liksom. Så det största som de har gjort för mig, det är väl, de har gett tillbaka min självkänsla och mitt självförtroende. Alltså när jag knarkade så var det många som tog avstånd.
från mig och mina handlingar. Men det fanns ändå en person som alltid stod kvar och sa att nej, jag ser någonting annat. Och jag vet att du kan klara det här. Och det var jävligt irriterande. Men det var också jättebra. För det gjorde att dels kunde jag inte falla så djupt. Och dels så fanns det liksom alltid en person jag kunde komma till när jag ville liksom. Så det är avgörande att ha en person som tror på en trots att man fuckar till allting hela tiden. När det gäller att återfalla i brott så återfaller många i brott och i missbruk. Och det är också någonting man behöver få myndighetspersoner att förstå. Att man gör inte en förändring blixtsnabbt. Utan det kan vara en längre process. Men det börjar någonstans. Någon sår ett frö, någon fångar upp den när den har växt lite grann och så sker en förändring längre fram. Egentligen handlar det väldigt mycket om att man har alltså 24 timmar om dagen som man ska liksom finnas till på. 8 timmar ska man ju försöka vara på någon slags arbete då. 8 timmar ska man försöka sova. Och sen är det 8 timmar kvar. Och de 8 timmarna, det är då allt skit händer. För har man ingen bra sysselsättning, fritidssysselsättning, har man inga liksom, bra grejer att göra, har man ingen tv hemma, har man inga sådana saker, har man inga nya vänner som delar ens åsikter och delar ens liv, så blir man inte ensam. Det är vi som finns till. Det är frivilliga organisationerna som försöker att stötta, supporta, coacha, hjälpa andra människor. För det finns ingen annan. Ja, men i de kriminella gängen, i kriminalitet, i missbruk så fyller det en massa grundbehov hos människor. Om inte jag blir sedd hemma, om inte jag får uppskattning för saker i skolan, så hittar jag lätt det i kriminella gäng hos missbrukande ungdomar. Alltså där blir jag sedd. Där får jag vara någon. Så någon måste erbjuda någonting annat. Alltså nya relationer måste komma in. Någon måste kunna komma in och ge mig hopp. Så jag vågar göra en förändring. Det är faktiskt aldrig kört alltså. Det går att lösa många jävla problem. Men det gäller liksom att man tar tag i det själv och att man frågar om hjälp liksom. Tro inte och var inte så jävla envis som jag var liksom. Och tro att allt ska gå och fixas på egen hand. Utan ibland behöver man hjälp på traven också. Men ingenting är omöjligt. Jag har accepterat att jag är en narkoman. Alkoholist. Så jag är allergisk mot det. Jag kan inte använda någon form av det här. Men det funkar jättebra. Jag håller på att starta en så här tv-gala till förmån för folk som lever i missbruk. Eller organisationer som jobbar med det. Och där är mina så här framtidsdrömmar ganska mycket. Så här, hur ska det bli? Och ser väldigt mycket så här 2 år framåt när vi står där på tv. Ja. Det är också så sjukt, för förut så gick jag runt och bara, nej men jag ska aldrig ha någon jävla form av Svensson familj eller någonting sånt där. Men nu skulle jag tycka att det räckte liksom att hitta någon och bilda familj med liksom och leva ett normalt liv så gott det går liksom. Det är att ha jobb. Då skulle jag nog vara jävligt nöjd alltså. Då skulle jag ha det jag vill ha och lite till antagligen. Ja, jag har fått tillbaka livet. Idag så har jag är fri, jag har arbete, jag har körkort och bil och så här. Men det är yttre grejer. Framförallt det bästa, den största vinsten är att jag kan vara Andreas. Jag kan vara mig själv för första gången.